Jag heter Herman Geijer och jag är zombieöverlevnadsexpert. Jag har hållit på med zombieöverlevnad i 6-7 år ungefär. Och det började med att jag höll en kurs på ABF, eller att jag fick en idé om att jag skulle hålla en kurs på ABF. Och så blev det väldigt många som anmälde sig, det var nästan 200 som ville gå den här kursen i att överleva zombiekatastrofen. Och jag kunde inte så mycket på den tiden, så jag fick lite panik och kände att ja, jag måste lära mig mer. Och det resulterade till att jag skrev min första bok 2014 som heter Zombieöverlevnad, din guide till apokalypsen. Och sen att jag håller på med en ny bok nu som heter Strategier för överlevnad som kommer runt jul 2017. Det här är mina 5 bästa zombieöverlevnadstips som har stöd i verklig forskning på så här, vilka människor det är som överlever katastrofer. Vad är det som gör att vissa klarar sig och andra inte gör det? Så skulle jag säga att den första är fysisk träning, eller som i filmen Zombieland, cardio. För vi kommer alltid behöva, katastrofer innebär att vi behöver röra oss, vi behöver kanske fly från brinnande byggnader eller röra oss bort från städer och sådär. Och då är det väldigt viktigt att vi har en bra rörlighet, att vi är starka, att vi är lite allround-tränade och att vår kropp tål påfrestningar. Ett annat tips skulle jag säga är att känna sina grannar. För i katastrofer så visar det sig att vi behöver varandra. Och oftast är vi hemma när någonting inträffar eller på jobbet. Och då är det viktigt att vi kan komma fram till bra beslut tillsammans. Så att vi, människor har ofta saker hemma som man kan dela på sig om det skulle behövas. En tredje sak är kreativitet. Att vi behöver utveckla vår förmåga att improvisera. För en katastrof innebär ju egentligen att någonting har gått väldigt snett. Och vi behöver hitta nya verktyg för att lösa den situationen. Jag skulle säga att öva på sin kreativitet är en väldigt bra överlevnadsegenskap också. Jag tror också att det är viktigt att ha någonting att leva för. Att man känner att det finns någonting som är värt att kämpa vidare för. Att orka klara sig helt enkelt. Om jag ska nämna en sista så skulle jag säga att det kan vara bra att ha saker hemma för 72 timmar. Det är det vad Myndigheten för samhällsskydd och beredskap och Civilförsvarsförbundet brukar säga. Att så här, man ska klara sig hemma vid ett strömavbrott i 72 timmar. Och det är det strömavbrott kommer ju hända ganska snabbt efter zombieapokalypsen. Det är väl ganska troligt i alla fall. Och att man ändå har den lite tid att förbereda sig då hemma. Så det skulle jag säga är mina 5 zombieöverlevnadstips. We'll be right back.